God morgon internet! Idag ska en sak idag handla om det här med vad vi, vad vi bevarar och vad vi kastar bort och hur vi ska hantera vårt digitala arv på nätet. Och det, här, det här är någonting som jag och min kära hustru till exempel ofta brukar debattera, där jag menar på att det, det är jättebra idag när vi ser till att spara våra digitala bilder på Dropbox och Flick och iCloud överallt där vi sparar dem och att de här tjänsterna kommer att se till att, eh, att, att vi kan komma åt våra bilder även om 50 år oavsett om filformat och sådär förändras och när det ligger i de här tjänsterna så kommer det att fortsätta funka. Och jag tror fortfarande att jag har rätt samtidigt så ser vi ju hur det händer saker som nu nyligen när, när flickor blev uppköpta och ändrade på sin premiumplan så att man bara sparar de senaste tusen bilderna om du inte betalar och så. Och, och nu nyligen så har vi fått ett ännu tydligare, en, en ännu tydligare tankevända i det här egentligen. Och det är när, när Youtube nu eh, tar bort annotations. Alltså, det har varit känt sen ja det är väl två år tillbaka att annotations kommer att försvinna, alltså möjligheten att lägga in nya annotations. Så det är alltså det här där du i en, en YouTube-video kunde lägga in områden, markera områden där det då kunde poppa upp texter eller de kunde göras klickbara och man kunde ge, göra rätt så kreativa saker med de här annotations. Och Youtube har haft problem med dem en, en tid här nu, framförallt sen, sen mobilt tog över för att annotations har aldrig funkat i den här lilla, alltså man har inte implementerat överhuvudtaget i mobil. Och likadant om man, om du sitter och tittar på Youtube på tv, då kan man ju inte begära att folk ska gå fram och, och klicka på en tv-skärm som det för övrigt inte går att klicka på. Så att det har Liksom, så fort vi lämnade desktopmiljön och vår webbläsare så har det liksom inte riktigt gått att implementera de här annotations på ett bra sätt. Och det har också betytt att den initiala kreativiteten runt om, har ganska mycket kommit att handla om spam och, och dålig reklam och popups och, och så vidare. Alltså, ja, det har inte varit bra. Så jag förstår att Youtube plockar bort möjligheten att lägga in nya annotations, men det som nu är nytt och det som får många av oss att lite grann, det är att Youtube lite grann i smyg nästan har uppdaterat sin hjälpinformation runt annotations och sagt att de kommer att försvinna helt från den 15 januari 2019. Och nu får vi se lite grann hur stort det här upproret blir, liksom hur upprörda, men det betyder alltså att alla de videos som redan ligger ute här nu, att, att annotations kommer att försvinna ifrån dem. Och det är faktiskt en del av det här Youtube-arvet som jag tycker att vi behöver vara lite rädda om som då riskerar att försvinna. Och det här kan vi fundera på, vi kan liksom klura runt det här med vad vad som är värt att bevara och vad som inte är värt att bevara och om vi i så fall är bättre på att spara det själv eller om vi ska, som jag fortfarande tror på, att lita på de här externa tjänsterna. Så det är en tanke. En annan tanke är ju att se vad som nu kommer att hända på archive.org till exempel om man där kommer att liksom steppa upp de här möjligheterna att bevara annotations. Så att man kan ju, det finns ju lösningar idag för att exportera sina Youtube-klipp med annotations, men då är det ju en xml-fil som man sen måste göra någonting med, och det skulle man ju då potentiellt kunna tänka sig att, att archive.org gör. Eller om trycket blir så stort att man får Youtube att backa på det här, eller om det kanske uppstår någon helt annan tredjepartslösning där ute för att försöka bevara det här. Jag vet inte vart det ska ta vägen men det, det får mig att tänka lite grann på alltings förgänglighet och så. Och det minsta du kan göra här nu det är att du innan den 15 januari när annotations då är schemalagda att försvinna helt. Att du klickar på den länken som jag postar i första kommentaren här. Eh, och jag kan ge dig lite, om du ska söka på det här då så söker du på Attribute to Youtube och så hamnar du hos en artikel på waxy.org där man har listat många av de här fantastiskt kreativa exemplen på hur man kan använda annotations. Så att om inget annat så tycker jag du ska lägga en stund i helgen på att googla fram attribute to Youtube annotations och så gå in och checka på det. Jag ska säga också att tipset och inspirationen till dagens En sak idag det kom ifrån en post i En idag-gruppen. Vi är 938 personer just nu som hänger i den här lilla gruppen och det är jätteroligt att se hur det börjar ta fart med fler och fler tips och långa diskussioner och så i den gruppen. Otroligt värdefullt för mig som gör det här för att jag vill lyssna och lära. Eh, och ett speciellt tack då till Lennart Gullbranson som postade det här tipset i, eh, igår i En sak idag gruppen Det här var veckans sista En sak idag. den har varit lite udda eftersom jag har varit i New York och firat med kärleken 10 år som gift. Eh, och nästa vecka kommer jag också bli lite udda för då tänker jag faktiskt ha eh, en temavecka där jag packar upp de olika sakerna jag har köpt här nu så att det blir väl en, en sak idag med eh, Anky Vector, den här lilla roboten, det blir en sak idag med eh, Facebooks portal, det blir väl en, en sak idag kanske med mina New Hero, de här smarta hörlurarna. Det blir förmodligen en med Google Pixel 3 när jag har kört den ett par dagar till, Så här långt. Sjukt imponerad av den, vilken jäkla mobiltelefon det är. Eh, och så vidare. Eh, exakt vad som händer då får du reda på nästa vecka för du hänger väl med då. Eh, ha nu en bra helg, ses vi på måndag.